Hej vänner! Just nu så lägger jag ut en film som absolut inte genomtänkt. Det är i och för sig sällan det jag gör, men det kan vara att den är för reaktionär och jag ska göra allt vad jag kan för att inte bli upprörd, ledsen. Ja, jag vet inte. Skitsamma. Så här, jag älskar teknik, jag älskar digitalisering. Ni som har kollat min story just nu vet att jag har hållit på att hjälpa Jenny, min kära fru, om att lära sig hur man gör filmer på nätet och så här, klipp och redigera. Jag älskar den digitala utvecklingen. Det finns så mycket då vi kan göra, kan skapa, kan kommunicera, kan mötas över gränser som var helt omöjliga för kanske bara 10 år sedan. För att inte tala om 20 år sedan. Och detta är bra. Detta är bra. Men vi står inför en utmaning där det blir än mer viktigare att vi människor har koll på oss själva för att i vår tur sen kunna ge tekniken förutsättningar att kunna bli smartare. Dels utav oss men också smartare utav den egna tekniken så att säga. Vi står redan nu inför beslut där vi måste avgöra hur till exempel självkörande eller självkörande bilar som styr sig själva, huruvida de ska väja för ett barn eller för en kanin på vägen. Det är något som vi människor måste in med den mänskliga faktorn för att hjälpa tekniken att stötta oss i vårt arbete och vårt liv. Okej. Idag i skolan så bygger vi lärplattformar som i mångt och mycket är väldigt bra. Vi kan få mer information, det är lättare att komma åt sina arbeten. Vi kan samarbeta över gränser med skolarbeten. Vi kan veta vilken mat som är imorgon kanske i skolan eller så vidare. Och det finns en massa fördelar med det här. Men vi måste, nu blir jag nästan arg, nu håller jag ner igen. Vi måste vara försiktiga och börja titta i oss själva igen då så inte tekniken blir ett vapen eller en sak som verkar emot oss och det vi behöver idag i vår värld. Det vi behöver i skolan idag om ni frågar mig, det är tillit, tro, hopp, glädje, lust, kärlek. Men mycket i skolan idag bygger på, om ni frågar mig, om rädsla. Vi är rädda för framtiden, vi är rädda för att man ska fixa det, barnen är rädda för att de inte duger, att de inte får rätt betyg. Lärare är rädda för att de inte räcker till, är rädda för föräldrarna, föräldrarna är rädda för lärarna, är rädda för sitt barn att det inte ska gå bra. Vi lever i en kollektiv fucking rädsla. Detta är det viktigaste vi behöver titta på. Vad tog tron, vad tog tilliten vägen, vad tog livet vägen? Utan risken är nu att vi styckar ner allt i sådana små fraktioner, alltså små, små bitar. Det är ungefär som att ställa sig en millimeter från Mona Lisas tavla, tavlan på Mona Lisa och titta och folk frågar, är den vacker? Ingen aning, jag ser inte ett skit, det ser ut som bajs, svart, jag ser ingenting. Nej, du står för nära, du behöver zooma ut och se skapelsen. Idag börjar... Om vi är i rädsla så är risken att vi styckar sönder energin och livet i skolan. Jag säger faktiskt skolan, om den baserar sig på rädsla. Och då kan de här verktygen, tekniken, få en helt annan effekt. Då kan vi få sms om vi är 5 minuter försenade. Tänk dig själv, jag brukar säga det, ett litet barn som står och kissar på toaletten och får en liten fläck på byxan. Och herregud, nu blir jag kissen och herregud, jag får en fläck och nu blir jag försenad till lektionen. Och herregud, pang, så drar du iväg ett sms till släkten, familjen. De blir oroliga, varför är du försenad, vad har hänt? Och så ett litet barn ska behöva gå i den rädda miljön och bara bli räddare och räddare. Varför jag sänder den här filmen nu? Är för att jag precis har föräldrar som skriver till mig. Där man då från skolans håll, alltså människor inom skolans håll, på något sätt i sin rädsla använder tekniken till och med nu. Så att man får sms om ens barn inte är aktiv eller är med på lektionerna. Detta är alltså, detta har jag sanning, jag ska följa upp det här mer. Men det finns alltså då verksamheter i skolan där som använder tekniken, vilken är väldigt enkel att använda då. Det är bara klick, skicka ut till alla, klick, klicka på Peter, Lisa. Det är så jävla enkelt att vara Star Wars just nu. Men om vi inte är hemma här så kan ju det bli förödande. Tänk då om jag skulle jobba som lärare och ha mandatet och känna att det är ett väldigt bra mandat. För då har jag kontroll, då får jag liksom struktur på det här och föräldrarna ska banne mig veta om ungarna inte sköter sig. Om jag går in med den mindsetet att ungarna är egentligen något som ska skruvas till. Jag sitter med de här verktygen
Och så sitter jag och kollar på lektionen, eller håller en lektion, och så ser jag att någon nickar till. Pelle, hur är det med dig där borta? Ja, men jag är trött. Pang, där drar vi ett sms. Ja, nu ska du se, får föräldrarna veta det. Någon sitter på kontoret och bara, vad är det nu? Ja, han är inte aktiv på lektionen. Vad är det? Jag bara tänker så här, vad ska dels jag som förälder göra med det här? Hur ska jag bedöma som lärare huruvida någon är trött, om någon mår dålig, om någon har en hund som har blivit sjuk hemma? Om man, det är ju, någon anledning finns det ju att människor inte är närvarande. Du kan fråga dig själv, vad är det för anledning att inte du är närvarande? När du liksom fladdrar bort, du tittar på en film och inte kollar längre på filmen. Någonting händer ju, någonting är inte intressant nog. Det finns andra saker som är intresserade. Och jag tycker fan, alltså om vi, antingen skyller vi detta på eleverna, skicka ut massa sms. Du gör inte som jag säger, du är inte pigg nog, du är inte alert nog. Du lyssnar inte på mig som jag har tänkt att du ska göra. Skicka ut det till föräldrar. Föräldrar blir nervösa, det blir utskällningar om de kommer hem. Det blir indragna veckopengar. Det blir totalt jävla kaos om jag verkligen får uttrycka det så hårt. Och jag måste också fråga mig, vad har jag för ansvar som sitter där och inte kan nå min publik, som inte kan nå mina barn eller vad det nu kan vara? Jag bara säger det igen, missbruka inte denna makt vi vuxna har över våra barn. Barnen är totalt jävla chanslösa. Och det är vårt förbaskade ansvar som vuxna att vara vuxna och ta vårt ansvar och se utifrån barnens behov, verklighet och vad det egentligen är som händer. Istället för att vi får idé om dem, hur de borde vara och hur de ska vara enligt vårt facit. Jag blir ärligt talat så jävla, usch, jag blir, fuck. Jag blir fan i mig ledsen. Det har fan gått till överdrift. Och det, ni ser att jag är reaktionär nu. Och jag vet att jag bara läste på inlägg för att jag har sett detta nu. Att sms-utskicken sker. Och det kanske bara är en jävla skola i världen. Det kanske inte ens har hänt. Men jag blir inte förvånad om det skulle hända. Det är dags att vakna upp nu. Det handlar inte... Det enda vi borde fokusera på när det gäller både vår familj, hemma eller om det är skolan. Det är att se till att våra unga vill vara här. Att vi skapar miljön förutsättning där ungarna faktiskt ska vilja vara i den miljön och den upplevelsen vi vill skapa. Och jag säger inte det lätt. Jag säger inte det lätt och i vissa fall kanske till och med omöjligt. Men det måste vara vår andemening. När det har gått så långt att vi ska ta till och med hot, varningar, sms. Då har det gått för långt. Och de barnen, jag är helt säker på de barnen som... har problem med det här, är borta några dagar i veckan i skolan, kanske varit, eller några dagar i veckan, till och med veckor, börjar bli hemmasittad, vad vi ska inte kalla om det, men vi vet om den här problematiken. Vi vet om det, det är inte det att man missar tid, det finns någon problematik som är djupare än det. Så slå inte hårt på ungarna nu, låt dem inte befinna sig i en miljö där man ska ständigt vara på vakt, där man inte kan ha tillit och tro ens i ett klassrum förrän det ska börja droppa iväg massa jävla sms. Ursäkta mig, jag vet att jag använder både svordomar och tårar och ilska den här, men fan, det är viktigt. Nu är det dags, vi måste vakna upp, kära vänner. Åh! Hej då!